Raudan Rahit är iväg 580 meter pojkar. Och i blå skjorta öppnas det väl här. Susa förbi de övriga på ytterbana. Nej, det är inte på ytterbana utan det är på bana nummer 6. Övernet Kola. Som kommer väl här. In till den andra växlingen. Där har vi följande iväg. Övernäs. Och är det sen? Övernäs ursäkta och sen Lagstad. Som är där. Kommer väl. Och så har vi de andra sista herremännen på gång här. Lagstads gula färger uppe i täten. Så är det att Lagstad växlar först. Över Esse som följande här. Men så har vi på bana fyra Oxhamn som försöker ännu få i kapp Lagstad. Men det lyckas inte. Lagstad tar hem hitsegar 59-60. Inofficiella segertiden. Och så får vi se vad det blir riktigt officiellt här. 59-60 segertiden för Lagstad. Oxhamn som tvåa med 59-92. Och Lagstad säger att det var 59-60 och ni kan se resultaten på stora resultattavlan. Då vi går raskt över till det tredje hitet med Yttermalaks skolas andra lag på första banan.